Hej! Ja, här sitter jag och testar nivå 2. Jag har lagt rälsen, den är limmad, elektroniken är ordnad och kablarna är dragna. Så här bra vart det. Hej och välkommen till Kents Hånål, och det är jag som är Kent Berger. Jag har uppenbarligen två samveten som sitter, en på den axeln och en som sitter på den axeln, som viskar till mig så här i mina öron. Jag hade ju sagt någonstans att jag skulle börja med Järpen under februari månad, men det här samvetet som är här sa så här att gör klart allt det andra först som du har påbörjat innan du kör igång med Järpen. Det här samvetet sa någonting så här att kan inte du skjuta och strunta i att göra klart så att vi får börja med Järpen någon gång. Det här samvetet är lite mera ivrigt än andra. Ja, vad ska man säga? Jag måste ju någonstans bestämma mig vad jag ska göra och vad som är viktigt. Det här med prioriteringar. Så att jag lät det här samvetet få bestämma den här gången. Jag gjorde klart nivå 2. Jag gjorde klart nivå 1. Så att nu har jag faktiskt ingenting mer kvar som jag måste göra eller som jag skulle kunna göra innan jag kör igång med Järpen. Jag tänkte visa vad jag har gjort som jag brukar göra. Jag har ju då experimenterat en del. Det här med doserade kurvor har jag aldrig sysslat med överhuvudtaget, men jag tänkte det kan väl inte vara så svårt. Så det har jag pillat med, och sen har jag limmat rälsen. Jag visste inte riktigt vad jag skulle limma med först, men så kom jag på det att kanske jag ska prova det där mattlimmet, det som jag använde till korken. Även till rälsen. För den är ju mjuk när den torkar. Så det innebär ju då att det går ju att hålla på och frilägga rälsen om jag skulle behöva. Ifall jag skulle vilja ta bort den eller göra om någonting eller liknande. Vilket kan vara lite svårare om man använder sånt där knallhårt trälim. För det blir ju faktiskt hårt. En hård yta och ja, lite svårare att ta bort. Så att ja, vi ska väl ta och titta på vad jag har sysslat med nu då under februari månad. Tilligsväxlar är ju lite annorlunda jämfört med PK, åtminstone de gamla modellerna av Tillig. Den stora skillnaden är den att den här rälen och den här rälen sitter ihop i hjärtat. Det är samma krets. Vilket innebär att när jag växlar här så är det när den här rälen kommer i kontakt med den här rälen, den polariteten den har, då blir också den polariteten på de här hjärtanet och bägge de här rälerna. Och så när jag växlar tillbaka, då får den ju kontakt med den här rälen istället. Ja, det här är ett litet problem, därför att för det första så är det inte säkert att det blir perfekt kontakt emellan själva tungan och rälen. Det räcker ju med att det blir lite oxid där, så kommer det inte vara så bra kontakt. Och jag vill ju ha någon form av säkerhet i den här banan. Så att antingen så gör jag som så att jag kopplar en extra sladd härifrån hjärtanet och polvänder den. Men då har vi ett litet bekymmer. Och det är det att om det är så att jag polvänder den här via relä, men så har inte den här hunden slagit om, utan att den relät slår till och sen går motorn. Eller rätt sagt, den här växelföraren rör på sig. Det innebär att om relät hinner slå om innan den här hinner röra på sig, då blir det kortslutning. Man kan ju lösa det där naturligtvis med såna här mikrobytare som man sätter då i anslutning till själva servoarmen. För då kan ju, när servoarmen är i nästa läge, då slår mikrobrytaren till och lägger då
den polaritet eller den ström man behöver. Men nu är det som så att nu är det reläer som jag har och jag vill inte ha de där mikrobrytarna i första hand. Så jag tänkte göra så här att jag kapar här, där och där. Och det innebär då att då kommer jag att strömsätta de här två med samma polaritet och de här två med samma polaritet. Och sen så kommer hjärtat att vara som vanligt då en egen kabel, en egen som kommer att skifta fram och tillbaka via det här reläet på växeldekodern. Det är min tanke. Så att ja, det är det jag ska göra nu i vilket fall. Ja, jag har ju tänkt att kapa här. Eller här. Det spelar ju egentligen ingen jättestor roll så. Jag kan nog faktiskt kapa där istället. Det gör jag. Ja, för att den här ska kunna fungera nu då så måste jag ju löda samman den rälen med den rälen och den rälen med den rälen. Och då måste jag hitta en bra plats under till att göra det på. Nu är inte de här förberedda för det. Utan jag måste hacka ur lite grann och slipa bort lite grann på så att det blir en bra lödyta. Jag kan ju se här under att den här växeltungan, den har ju ingen led utan däremot är det ett smalare parti i metallen här. Och sen så här skulle jag kunna löda samman. För den här delen är inte ledad på något sätt. Då måste jag ta bort plasten här och ta bort plast där. Så. Och så tar jag och drar lite med drämmen här över för att få en bra yta att löda på. Här skulle man kunna löda på den här, de har gjort en litet kryss här, en metall som ligger under alltihopa. Men löder jag här nu, då är det en risk att kabeln kommer att, själva lödningen och kabeln kommer att sticka upp. Vilket gör att det blir svårt att trycka ner den här växeln mot korken. Så jag gör som så att jag löder här istället. Sen kan det ju vara bra att ha klart för sig då på vilken sida den röda och den svarta ska vara. Nu ska den här växeln ligga så. Och just där på den här banan då kommer det röda att vara hitåt och det svarta utåt. Så att svart dit, röd hit. Så, det får duga. Och sen var den här gröna då. Som ska vara till hjärtat. Och den ska sitta här. Det här är som sagt lite förberett. Eller mer förberett på nyare växlar. Det här är ju gamla, dock inte begagnade, men de är väldigt många år gamla, oanvända. Så att
Lite bättre ska det vara. Så. Ja. Perfekt. Ja, nu är den kapad. Där. Och sen så har jag också kapat här. Som sagt, det här är ju ingenting egentligen som man måste göra om man kan förlita sig på att växeltungorna alltid har kontakt med de här rälerna på sidan om. Men återigen, det är en liten säkerhetsgaranti som jag gör för att jag vill upprätthålla så god kontakt som möjligt och livslängd framförallt. Det där avsågade hacket, det märks faktiskt inte så mycket när man kör över en vagn. Men det är klart, det är ju inte så speciellt snyggt, så det kan ju hända att jag fyller i där med någonting senare. Ja, nu är båda växlarna limmade och döda. Jag har ju en kurva här nu. En ganska så lång och fin kurva. Men den ska ju vara lite mer realistisk tycker jag. Så att jag vill ju dosera den lite granna. Det ska ju liksom luta. Och här gäller det att det inte lutar för mycket. Eftersom de riktiga vagnarna, de har ju en centrifugalkraft utåt i utåtriktning, men det har ju inte riktigt de här modelljärnvägsvagnarna, de har ju inte riktigt den hastigheten, så att lutar man för mycket då finns det en risk att de dras ur spår helt enkelt. Här har jag gjort ett test genom att höja ena sidan. Jag har tagit en gammalt skrivbordsunderlägg som är sån här jättekompakt kartong eller jättekompakt papper som är plastbelagt. Och det är ju bra därför att om det är plastbelagt då suger det inte åt sig för mycket lim och sväller, utan jag kan lägga limmet ovanpå. Ja, funkar väl ungefär lika bra som om jag skulle haft styren eller vad jag nu skulle ha använt för något annat plastmaterial. Jag testar den där. Och det är ungefär 1 millimeter, lite drygt 1 millimeter är det som jag har höjt i ena sidan för att få en fin snygg dosering.
Som jag sa nu då i början på det här avsnittet så är det ju mest troligt nu att jag kommer att kunna köra igång med Järpen. Så att nu under mars månad så ska jag göra ordning åtminstone den första delen. Den som ska vara precis bakom mig här. Det är där jag ska börja tänkte jag. Och sen så kommer det vara 3 separata skivor. Om man kan säga så. Som kommer att ligga här. Som Järpen kommer att ligga på helt enkelt. Men det får bli nästa avsnitt. Ha det så bra. Vi syns.